Jo, så ja, jag heter Mark. Jag är skomakare. Och det som jag håller på med nu är att jag syr så kallade trabantstövlar. Jag har hållit på nu 9 år med det. Så det blir typ 20 par. Allt är alltså helt handsydd. Det är ingen maskin. Först hade jag verkstad på första plan. Jag hade bråttom att komma igång när jag flyttade verksamhet från England. För att jag hade, under den tiden hade jag en kontrakt från Försvarsmakten i England att göra alltså ridstövlarna till så kallat Royal Household Cavalry. Det är 70 par. Jag använder mest, alltså egentligen bara vegetabilgarvat läder. Och för det mesta dess ekbarkgarvat. Nyligen jag köper mycket läder också från Tärnsjö garveri uppe i Gästrikland. Och de håller på bara med vegetabilgarvat läder. Och deras produkt är väldigt bra. Jag skulle säga kvaliteten är kul. Jag kan bara glömma bort mig där nere. Då har jag en timer på. Och när timern går, om nu är det dags, jag ska upp igen och kanske till maten eller jag ska hämta dottern eller gå upp med hunden eller något. För annars är det, jag glömmer bort tiden helt och hållet. Och min fru, hon vet var jag finns. Men samtidigt, det som är bra med mobilen, hon brukar ringa och så försöker och säger nu maten är klar. Eller nu ska vi ut. Nej, alltså, jag håller på nu nästan 30 år med lerhantverk. Alltså, förr i tiden var det alltså mycket större verksamhet som jag har nu. Då hade jag intresse efter alla typs läderartiklar, inte bara skor. Det blir också väskebälter och ölmuggar, så tankets heter de på engelska. De är roligt. Det är många som tror inte att läder kan vara så hårt och hålla en vätska. När jag håller på och banka mycket, när jag bygger klack till exempel, det är mycket banka. För den kan vibrera genom hela huset. Och kanske är det någon där uppe som försöker sova. Jag har glömt bort tiden så det kanske blir nog klockan 1 på natten. Och jag sitter och bankar. Då får jag ett arg telefonsamtal överifrån.